Men lilla matrosen är i tråden. Där! Är hon fortfarande fast i den? Är hon fortfarande fast i tråden? Hon rullade runt i den och sen fastnar den. Titta! Hon är fortfarande fast i den. Hon bryr sig inte längre, eller? Nu gör hon det. Men nu vill hon äta hans råtta.